varit lite så här fruktans med fokusen längst fram. Okej. Fan. Vem ser det här? Det är Robin. Det är Robin. Ja, det är HD. Ja, schysst. Klappa. Scen 1, bild 1, tagning 8. Han... Nej, men han kan inte liksom känna igen sig riktigt i andra människor. Han känner liksom ingen skuld och har svårt, eller kan inte känna empati överhuvudtaget. Men han har lärt sig liksom lite sociala spelen, så att han kan liksom, han funkar ju i samhället och så. Och han gillar att ta knack. Typ så. Väldigt trevlig på ytan, men han kan ha ganska kort stubin också. Och han heter Conny, min karaktär. Min karaktär heter Jocke. Och han är väl lite av en sökare, tror jag. Jag har liksom precis börjat med droger och lärt känna Conny genom drogerna på fest. Och Conny har tagit med honom ut liksom. Och Jocke har väl bara fått sett hans positiva sidor. Och nu har de dragit iväg på roadtrip. De skulle ta LSD. Jocke känner sig mer och mer obekväm och nu är vi i det skedet att Jocke vill dra därifrån liksom. Han har ringt sin flickvän så här, bara försökt prata med henne hur han ska ta sig ur situationen, men det funkar inte liksom, för Conny har ett järngrepp om honom. Så Jocke är en sympatisk, trevlig snubbe. Men som gillar det här spänningen med droger liksom. Och har fastnat lite i det. Alltså jag tycker att det har gått bra faktiskt. Det är liksom... Det är mäckigt. Det är liksom små detaljer som måste klaffa hela tiden. Och du vet, någon liten... Där, alltså men du vet, bilden ska vara jävligt bra. Det ska bara sitta perfekt. Men det gillar jag. För jag gillar när det är liksom... Det ska vara perfekt. Det ska vara perfekt. Liksom, alla är väldigt ambitiösa. Ja, tänk alla tal som är ju, vad heter det, en liten varg. Inget markvärdigt och så. En cool kille. Träffar en annan cool kille. Men så har han en kompis som är verkligen en... Koko! Dra dig med. Vad sa du Peter? Är kameran riggad och klar? Ja. Scen 6, bild 3, tagning 2. Det har gått bra faktiskt. Det har varit kallt, men vi har tagit liksom... Inte så mycket spel, alltså mätt liksom... Bara sån här, köra, komma med bilen, hoppa in i bilen, scenen liksom sådär. Jag tycker att det har gått bra. Det har varit kallt. Mm. Men det har varit kul. Absolut. Det här är nästan sista, va? En del kvar. Mm. En del bilddialog scen kvar. Mm. Den kommer bli tung alltså. Tung dialog. Ja, det kommer bli. Det kommer säkert vara skitbra, tror jag. Ja. Okej, tack så mycket. Ja, hej. Ja, tack. Ja. Ska vi bli lite avskrivna? Nej, vi kan inte se allt. Men vi kan inte göra. Se den. Vad ni än gör, se den.